Rosor är röda, violer är blå. Vill du slå index, välj amerikanska småbolag då. Det tycker i alla fall dagens gäster. Varmt välkommen till Börslunch. Det är måndag den 29 september, inte ett öga torrt efter denna vackra precisstund. Vi fortsätter med aktier och marknader tillsammans med Linn Hansson, förvaltare på Carnegie Fonder, och Niklas Larsson, förvaltare på Kliens. Väldigt roligt att ha er med. Amerikanska aktier går som tåget, hör man och läser i rubriker varje dag. Har tåget lämnat stationen? Nej. Nej. Det är fortsatt köp i USA, särskilt små. Särskilt små. Så tror vi. Så att kanske man vill göra den lilla distinktionen att köper man amerikanska storbolag så köper man i väldigt stor utsträckning Mag 7 som är ett tema i sig, medan du får ju mycket mer inhemsk bred exponering i de här småbolagen. Och där kan man ju tro att man har väldigt goda tider framför sig. Vissa tåg har gått, men inte alla. Nej. Och vi ska prata om varför man vill vara exponerad mot den här starka ekonomin. Men jag vill lämna en svensk angelägenhet också. Vi har fått lite detaljer för Verisures notering, lite mindre i värde än vad jag hade trott eller vad snacket gick. Elin, någon reflektion från dig? Det var ungefär den reflektion jag hade. Sen så var det också att vi fick ju lite mer detaljer om vilka som är ankarinvesterare i den här noteringen, och då har vi bland annat då Alecta och AMF. Jag tror vi även har tredje AP-fonden. Det blir spännande att följa det här mer och se vilka kommentarer vi får. Vi ska självklart göra ett noteringsprogram på det här. Mycket noteringar också i USA tycker jag med se i nyhetsflödet. Är det någonting ni småbolagsförvaltare kollar på? Det är tyvärr så att det flyger lite under radarn. De är inte så sugna på att dela med sig där borta. Så att, jag skulle inte säga att det är en stor del av någon internationell, icke-amerikansk som investerar i amerikanska aktier. Vi går vidare. Vi har 2 nyhetspunkter till, och den ena är att Astra har valt att göra om sin depåbevis i USA till en direktnotering. Den stora nyheten är att Europa vann i Ryder Cup. Det här har engagerat Elin Wiker och Niklas Larsson också väldigt mycket. Vill du kommentera det här kort? Ja, men det var ju en otrolig match vi såg igår. Det är ju 3 dagar som de spelar, Europa mot USA. Det var i New York. Och det blev spännande in i det sista. Man trodde att Europa hade tagit hem det totalt när man hade krossat USA de 2 första dagarna. Men USA gjorde en otrolig comeback. Jag undrar hur Trump kommer reagera på det här. Får vi några följdverkningar för Europa? Det är smärtsamt att se. Så liksom skräcken i européernas ögon när de håller på när de glider dem i händerna. Men de lyckas lösa det på slutet. Så att, jag satt och blundade de sista puttarna för att jag klarade inte av det här. Vi ska också prata om skräcken i européernas ögon när amerikanska småbolag utklassar allt annat. 3 nyheter kvar att läsa innan vi går in på det egentliga programmet. Genmab köper amerikanska cancerföretaget Merus i en affär värd $8 miljarder. Mjukare oljepriser idag på tro om att OPEC ska pumpa mer. Vi kommer att prata om det här i EFN råvaror senare i eftermiddag. Onsdag också deadline för USAs budget. Federal verksamhet kan stängas ner, säger Donald Trump, som hotar med uppsägningar av statligt anställda. En film vi sett förut och som kanske inte borde påverka bolagen så mycket, eller vad ska vi? Jag tror inte att det gör det. För stunden kan det vara jobbigt kanske, men långsiktigt så har det ju egentligen ingen stor påverkan. Särskilt inte på den typen av bolag som vi investerar i heller. Jag hörde det första gången när man började i branschen, tyckte att det här är katastrof. Så lärde man sig att det här är en del av politiken, att checks and balances. Ja. Nu känner jag att vi har pratat väldigt mycket här. Jag vill höra våra gästers tankar istället. Vi ska prata om amerikanska småbolag och varför vi vill äga dem. Vi har några bilder som ni skickat med er. Kanske ska börja med den som säger att de här bolagen är historiskt billiga. Är det här rimligt och varför ser det ut så här? Ja, det här är alltså en graf som visar stora versus små bolag. Och generellt sett så borde ju små bolag värderas högre än stora. Dels för att de växer ifrån en lägre bas, de kan växa snabbare, men också att det är högre risker och så vidare i små bolag. Men som vi såg på grafen så handlar småbolag nu till rabatt. Och det är egentligen inte att de har blivit jättemycket billigare små bolag, utan det är att de stora bolagen har blivit mycket, mycket dyrare.
Och om man tänker då, och det ska sägas också att vi såg väl samma tendens någonstans på 00-talet. Men små bolag är fortsatt intressant i USA, inte minst nu. Man kanske vill diversifiera sig bort från amerikanska storbolag, men man ska inte diversifiera sig bort från den amerikanska marknaden på grund av att små bolag är ju egentligen de som gynnas mest av Trumps ekonomi här nu. Eller politik menar jag. Jag är enig. Men lite så här, det stora som sker i marknaden är ju Mag 7 och AI. Och lite så här, oavsett hur du vänder och vrider på det, någonting som har gått bättre, någon faktor eller någon geografi, ofta kommer ner till att men du hade Microsoft, Meta och Google var med där. Liksom. Så att, det är också det som trycker upp värderingen i storbolagsindexet. Absolut. Och det finns verkligen skäl kanske att titta på vilka man vill ha kvar i de stora bolagen. Men när man pratar om amerikanska marknaden så är ju de stora bolagen, om man glömmer bort då de små bolagen som ser väldigt intressanta ut. Det är ju ett av världens mest innovativa länder. De är otroligt entreprenöriella. Det är där det finns riskkapital och så vidare. Och även om vi ser att dollarn kanske är lite stark just nu och att man ser kanske försvagning framöver, så är det ju fortsatt så att bolagen kommer inte lägga sig ner och dö, utan de kommer göra allting för att fortsätta att driva sin tillväxt och vara marknadsledare på det de gör. Och sen, det kan man bara tänka sig, vad är de här småbolagen? Det är ju inte så kallade mom and pops, utan det är ju SKFs, liksom det är storlek på SKF, NCC, det är den typen av bolag vi pratar om. Allting är större i USA, inte minst vinsttillväxten. Vi har ett par bilder som visar den i visavi amerikanska bolag. Amerikansk small cap och large cap, alltså större vinsttillväxt i små bolag. Pratar vi också en bild lite senare som vi ska återkomma till. Vi lämnar den som en cliffhanger om vinsttillväxten i USA mot Europa. Men någon tanke kring den här bilden? Ja, egentligen, nu är alltså småbolag den översta då. Förstår man väl kanske. Men det är inte så konstigt. Små bolag växer ju snabbare, precis som jag sa, på grund av att de har en lägre bas. Det som intressant även om man haft en liten sättning i ekonomin som man såg här så i samband med corona och så vidare, så är det klart att små bolag kanske inte klarar den typen av miljö lika väl som stora bolag. Däremot de som gör det, de kan ju komma tillbaka och växa mycket, mycket snabbare framöver sen. Och sen tillbaka då till Trumps politik och allting som han försöker med just nu, så är det ju små bolag som definitivt kommer gynnas av det. Det är de som verkar på den inhemska marknaden, som inte är beroende av att köpa saker utifrån, kanske bara säljer inom den domestika marknaden. Vi har avregleringar som ju passar väldigt bra för små bolag, och inte minst då skattelättnader där små bolag kanske till större utsträckning än stora skattar sin vinst då i USA jämfört med stora som kanske har skatteplanerat på ett helt annat sätt. Jag tycker det som sker är att både USA och Europa vill bygga upp en ny infrastruktur och liksom flytta sig bort från Asien. Och från europeiskt perspektiv handlar det mycket om att liksom bli självförsörjande på el, mindre beroende av Ryssland. Så att det gynnar ju mer och mer de typerna av bolagen och de industrierna än handel traditionellt. Och det är mer större bolag som kanske skickar saker tvärs över världen. Tror ni att det kommer att fortsätta? Jag tänker ofta tillbaka på corona när vi pratade om att vi nu skulle börja hålla längre avstånd, vi skulle tvätta händerna mer, och liksom att corona satte sig i minnet så pass mycket att vi skulle förändra våra beteenden. Men sen så försvann corona, nu finns det fortfarande. Och efter det så glömde vi allting vad det som hette. Men det vet inte jag. Jag jobbar inte på ett företag med tillverkningsled och så. Nej, men jag tror ju att jag var i Japan tidigare i år. Och så träffade de här japanska bolagen och de men ni har inga skulder. Nej, vi höll på att gå omkull någon gång på 60-70-talet. Så därför har vi sagt att vi ska aldrig ha mera skulder igen. Sen har de väldigt mycket starka kultur i Japan. Men den här sårbarheten i ekonomierna som de här globala leverantörskedjorna, det tror jag är här för att stanna. Och alltså så som det var under corona, om man ska ge Trump lite slack här nu då med tariffer och deglobalisering och så vidare, så börjar man ju se när man leverantörskedjorna och så vidare funkade ju inte under corona. Så redan då började ju bolag ta hem produktionen närmare där man faktiskt säljer. Så det är inte bara Trumps fel här nu att vi får en reshoring till respektive marknad. Det sker ju överallt.
Det fanns ju en reshoring-diskussion i USA långt innan corona också. Men jag är lite fascinerad av att Russell 2000 som det amerikanska småbolagsindex som inte är småbolag det drog ju lite när Trump, varje gång Trump såg ut att vinna valet så drog det. Och trots alla de här reformerna och småspararvänligheten och domestik inriktning så har den första bilden vi tittade på, den liksom trenden har ju ändå inte vänt än. Även om allt pekar rätt för småbolagen så pekar det ännu mer rätt för storbolagen. Ja. Ja, men det är lite så här. Just nu, den musiken som spelar högst är ju AI-musiken. Ja. Så att det trumfar ju den här Trump-traden eller liksom nearshoring-temat. Väldigt elegant. Du sa trumpar med får du poäng för. Ska vi gå in på ett par konkreta case? Ja, på det här temat som ni har pratat om nu. Vi kan väl börja med Kinsale, eller hur vi nu uttalar det. Ett bolag som jag inte har talat om tidigare, som jag gärna vill lära mig mer om. Berätta om det här bolaget. Det var ju en tråkig graf. Jag vet, det är jättebra för bolaget. Ja, Kinsale är ett specialförsäkringsbolag som, tillbaka då till att småbolag faktiskt inte har gått så bra hittills. Det har att göra med att ekonomin kanske inte tagit fart ordentligt. Vi har inte sett några räntesäkningar riktigt att tala om och så vidare. Kinsale är ett specialförsäkringsbolag som framför allt försäkrar små och medelstora bolag. Och det är sakförsäkring. Och framför allt så är de väldigt duktiga på... de har utvecklat sin egen mjukvara för att kunna prissätta sina försäkringar på ett mycket bättre sätt och mycket snabbare sätt än sina konkurrenter. Vilket betyder att man kan gå ut då på riskkurvan på ett helt annat sätt än vad stora bolag gör, som man kanske lägger system och så vidare. Så att det har gjort att Kinsale har, sedan det startades 2009, så har det funnits i 25 år och sånt där. Stämmer det? Ja, det gör. De har kunnat växa sin topline väldigt, väldigt, väldigt snabbt och väldigt bra under lång tid. Men samtidigt gör de det till branschens lägsta totalkostnad. Så totalkostnad är ju egentligen då kostnaden för att driva och skriva sina försäkringar. Och det brukar ligga någonstans nära 100%. Om du är över 100% har du förlorat pengar. Kinsale är närmare 70%. Så det är ju bästa i branschen. Nu har ju då försäljningen kommit ner lite den senaste tiden. Och det har att göra med dels då att vi ser att marknaden är lite tråkigare just nu. Det är lite högre konkurrens och så vidare. Sen tror jag också att plus att bolaget har blivit större på de här åren. Men nu när man skriver om sin mjukvara som de gör och jobbar med att uppdatera den, så tror jag att bolaget kommer komma tillbaka ännu starkare här nu framöver och fortsätta att vara vinnare inom specialförsäkringar. Jag håller med. Men jag äger också Kinsale. Det är en jättespännande affärsmodell. Och större caset för specialförsäkringar är ju att du har standardiserade försäkringar som är reglerade. Alltså bolagen kan inte sätta stängda priser. Och sen så har du specialförsäkringar som då ligger utanför det här. Och jag tänker bara försäkringar växer i takt med BNP. Och sen så är det då mer och mer som flyttar över till den oreglerade delen. Där Kinsale verkar. Kan man tänka sig att det finns en strukturell förändring med cyberhot eller nya konstiga naturkatastrofer? Ja, nya behov av speciella försäkringar? Ja. Och ibland kan det vara då att du söker en försäkring, du behöver försäkra din verksamhet för att ens kunna göra en business. För att kunna leverera till din kund. Så kräver de att du är försäkrad. Och då, i vissa fall är det bara Kinsale som kan skriva den här försäkringen. Så att jag tycker att specialförsäkring är intressant. Sen är liksom det här lite på steroider då, eftersom att de gör det med tech och liksom lägst kostnad och jättefint. Jag blir glad varje gång ett försäkringsbolag kommer upp i börsen. Vi har inga i Sverige på börsen. Nej. Och det här är ju roligt. De är ju liksom snabbfotade på det de gör. De vågar ta risker, gå ut på risker rejält jämfört med konkurrenter utan att för den skull då förlora någonting på det, utan snarare att vinna. Imponerande. Jag tänker mycket på vem som försäkrar typ golfspelarna eller fotbollsspelarna och så vidare. Och men det är specialförsäkringar. Ja. Tycker jag är spännande. Mm. Varför ska man vara försäkrad när man är golfspelare? Får man ju illa sig? Eller ja, absolut. Då tror jag att du tappar en hel del intäkter. Och sponsorerna. Ja. Det är superintressant. Ja. Jag vill inte vara tråkig och byta ämne. Men vi har ett annat spännande bolag som jag tror också är okänt för många tittare och lyssnare. Core & Main heter det. Bygger vatten under våra städer, eller framförallt under USAs städer. Framförallt är man ju
distributör. Amerikanska ordet är ju distributor. Många av de här affärsmodellerna, de svenska kallas ju för handelsbolag. Där man då köper in, håller lager, servar sina kunder med ett högt tjänsteinnehåll. Och det är en affärsmodell vi gillar. De har ju varit väldigt framgångsrika i Sverige. De funkar lika bra internationellt. Det binder inte så mycket kapital. Man håller ett uppdaterat kunderbjudande. Och det Core & Main då gör är inom framförallt dagvattenhantering. Det är inte så många som känner till det här i Sverige. Vi har ju vår branschkollega här, Cevian, som under många år ägde Ferguson, som ju är deras stora konkurrent. Så att det kanske någon har snappat upp. Men man säljer då, man servar den stora marknaden. Hälften av försäljningen går till mer statliga projekt och sen resten går till den privata marknaden. Skär man kakan från ett annat håll så är ungefär hälften nyproduktion och hälften reservdelar. Vad kallar man det? Ja. Det var bra. Parts. Ja. Jag äger det här också. Jag gör också det här. Om man tittar på den långsiktiga tillväxttrenden för bolaget, så precis som i Sverige, om man går runt på gatorna i vilken stad som helst, så grävs det ju och att man ska förnya liksom vattenrören och avlopp och så vidare. Och det är ju minst lika viktigt såklart i USA. Jag tänker mer, förlåt att jag avbryter, men min bild av USAs infrastruktur är att allting är byggt på 50- eller 60-talet. Exakt, och det här är ju exakt så med rören under jord och så vidare. Så att i existerande takt så skulle det ta 200 år att byta ut alla rör. Så de håller ju på att falla sönder överallt. Och sen har vi hela den här nya infrastrukturen, datacenter som ska läggas någonstans ute i öknen och så vidare. De behöver ju också hur mycket vatten som helst. Så att det är ju en väldigt stark tillväxttrend generellt sett. Som ju då, vi såg på grafen här, så är det såklart att viss cyklikalitet finns ju i den. Men den långsiktiga strukturella drivkraften är ju ändå uppåt för bolaget. I kursgrafen såg vi även ett större fall här i september, tror jag det var. Vad var det som hände och är det här bara ännu ett köpläge? Ja, men det man sa var ju att husmarknaden inte har kommit igång. Så gör att man inte kommer riktigt nå upp till sina mål som man sa hade kommunicerat från, är det Q1 eller Q? Ja, de har brutit räkenskap. Men tidigare rapporten. Och då finns det liksom ingen rim och reson på hur mycket man kan straffa en aktie. Så att då sitter man där och känner sig som ett fån. Men då får man försöka gå tillbaka till ritbordet. Och varför äger vi det här? Ja. Vi gillar allt annat lika. Så och nedrevideringar var ju minimala. Ja. Men det är så det är på amerikanska småbolagsmarknaden. Det går upp och det går ner, men förhoppningsvis sitter man tillfällen där. Och om vi får lite mer räntesänkningar här nu, så borde ju även den privata husmarknaden komma igång. Och strukturellt så måste den göra det, för det byggs inte tillräckligt mycket hus i USA. Och då är ju Core & Main definitivt ett bolag man vill äga. Och det enda vi kan säga är ju att husbyggarna är ju på all time high. Exakt. Och där ser alla att de här byggandet ska komma ikapp. Så att där blir de liksom förlåtna. Men Core & Main ska minsann straffas. Den långa trenden då, småbolag skakar mer och straffades i det här fallet hårt på en rapport och på lägre framtidsprognoser. Men det amerikanska bolag utklassar europeiska över tid. Jag lovade en graf tidigare i programmet som ser ut så här. Ska vi se om vi får fram den också. Vilken storlek är det på de här bolagen som vi tittar på? Det här är alltså de 500 största bolagen på respektive marknad, och det här är EPS-tillväxten. Så vi ser att USA borde ju faktiskt vara dyrare än europeiska marknaden med tanke på att de är mycket duktigare på att öka vinsterna för de här 500 största bolagen. Så USA då, för de som inte orkar titta på vad som händer i bilden, så har ju de ökat sina vinster med 250% nästan. Såklart inflaterat av Mag 7, men om man tar bort det så blir det ungefär 190% så vinsttillväxt på 20 år. Medan Europa ligger någonstans på 50%. Och skillnaden här är ju också i USA, de är ju väldigt duktiga på att göra saker själva. De väntar inte på att saker och ting, att man behöver stimulanser och så vidare. Viss del av vinsttillväxten är ju inflation, men den största delen är ju försäljning och marginaler som har blivit bättre. Medan Europa då egentligen bara förklaras av inflation. Men nu finns det ju väldigt många skäl till att köpa Europa också. Så det här ska absolut inte vara att man vill ha USA på bekostnad av Europa. Och som aktiv investerare
kan man hitta väldigt intressanta case i Europa. Men den här bilden visar ju ändå också att USA ska man absolut inte räkna bort, och det finns skäl till att det ska vara en dyrare marknad, även om det kanske är lite dyr just nu. Avslutande reflektion. Var långsiktig, stirra inte för mycket på kurser, ha is i magen. Och titta på Börslunch. Glömde jag säga. Exakt. Niklas Larsson, Linn Hansson, Elin Wiker och jag tackar för oss. Vi är tillbaka förstås igen imorgon, och missa inte EFN Råvaror senare idag. Tjena mors. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.